Hallå, mitt namn är Peter Hedström. För er som inte vet vad vi ska göra nästa helg, ta släkten, vänner, familjen, allt. Kom till Höljes. Där ska vi bjuda på en ordentlig show. Jag ska köra den här bilen. Fege Andersson ska köra en likadan bil. Vi kommer göra allt för att vara i topp där också. Sen på kvällarna blir det bra dans med Topcat på fredag. Lasse Stefans på lördag. Väl mött till Höljes. Hej då!